Alexander Milosevic, januariläger, igen. Tredje gången va? Och en gång återbud. Så att det skulle varit fyra gånger. Så det är, vad ska man säga, det är alltid roligt att vara med landslaget. Hur har du varit där? Korta timmar har varit här. Idag har ni riktig träning också. Ja, precis. Nej, men det kändes igår också efter flygningen och så att det var en riktig träning då med. Fast det egentligen skulle vara en lite komma igång träning. Men det är skönt att äntligen vara igång med kollektiv fotbollsträning igen och få känna på bollen, bra gräs, bra förutsättningar. Så det är fantastiskt. Du är ju ständigt ryktenas man den här gången också. Det var inte ens säkert. Många trodde inte att du skulle åka hit. Nej. Du skulle köra en sån som de gör ibland. Att man är med och så måste man lämna återbud för någon annan klubb på gång. Hur är det egentligen? Ska vi reda ut det en gång för alla? Kommer du vara kvar i AIK eller kommer du dra? Nu kan jag inte vara kvar för att jag har inget kontrakt längre. Jag kan skriva ett nytt. Så att, precis. Nej, men jag stänger inga dörrar för det. Men som jag sa när jag skrev på ett nytt kontrakt. Skrev på ett års kontrakt. Och det var ömsesidigt både från mig och AIK att jag skulle göra det. Så att jag skulle komma hem och få tillbaka... Ja, spela matcher, få tillbaka självförtroendet och kärlek från supportrar. Kom hem och tog ett guld och nu är ju, man vill ju ut igen, det vill man. Testa vingarna och ett nytt äventyr. Så att, men man ska aldrig stänga dörren till AIK, det är där jag egentligen är hemma och det blir som det blir. Jag tänker inte för mycket, hade jag haft något klart hade jag inte varit här och att vara här nu det är allt det mitt fokus ligger på. Det är alltid en ära att vara med landslaget och att få komma hit, det är lika roligt som alltid. Så du är i princip kontraktslös? Precis. Ingen lön? Nej, ingen cash kommer in? Nej, i alla fall inte i slutet av i månaden nu om inget blir klart. Om du nu väljer någonting annat, hur kommer du att tänka då jämfört med när du drog iväg första gången? Både valet och... Men det finns ju alltid två vägar att gå. Det finns att man väljer pengar eller att man väljer... att fotbollsmässigt så att man fortfarande har en större chans att hålla sig kvar i landslaget eller hålla sig kvar att ha en chans på landslaget. Så att det är två vägar och jag har inte valt någon än så länge och det viktigaste för mig är att komma till en klubb som verkligen vill ha mig. Nu när man är utan kontrakt så vill ofta klubbar ha en, men att komma med något som inte gynnar personen. Liksom. Ja, men de ger något riktigt dåligt och bara för att det kommer en speciell klubb, man tycker, vilken klubb, men att de inte visar på riktigt att de vill ha en, då skulle jag aldrig gå dit. Då är det bättre att stanna hemma i AIK. Men just i det här valet då, mellan, ska vi säga, Kina Cash, om vi uttrycker det så, och att gå till en klubb som möjligtvis kan generera en landslagsplats. Har du gjort det valet då, eller har du kommit så långt? Eller? Nej, du är inte där. Men jag har inte fått något riktigt sånt, hur ska man säga, bud än som att det står och väger mellan två olika, utan min första egentligen, hur ska man säga, mitt första val är alltid att komma ut i Europa igen och ha en chans på landslaget. Ja. Och det är därför jag är här också, för att visa upp mig. Det är en ny för mig förbundskapten, Janne, som landslaget gjort jättebra och får visa upp mig. Nu är det, hur ska man säga, man har varit ledig i 6-7 veckor och man kanske inte kommer i världens bästa form. Men ändå att man kommer dit och lär känna dem och de får känna mig. Så det är väl det som är skillnaden. Och sen när man väljer klubb, sen är det att komma hit igen. Det är väl det man... Sen är det förstås lätt för oss att säga att du ska välja. Men menar, så jäkla mycket jobb finns det inte. Där. Det är ju tuffare och tuffare. Nej, precis. Alla tror bara för att man har vunnit ett SM-guld i Sverige och sen är kontraktslös. Att det kommer hur mycket bud som helst och allt sånt där. Men mycket i fotbollen är sånt som inte alla runt omkring ser. Det är mycket bakom dörren om man säger så. Ja. Så att det är mycket politik i fotbollen. Är du orolig? Nej, faktiskt inte. Utan, jag har gjort en bra säsong, har vunnit SM-guld och jag har flera konkreta men inget som jag har fastnat på helt än så länge. Då är det här för dig två tänkbara matcher där som ett skyltfönster helt enkelt. Ja, lite precis. Och hålla lite form. Ja, precis. Lite så få någon match. Och, men även för att visa upp mig för ledningen här. Du spelar ju, det var ganska givet att det var liksom två lag här. Man fick ju den känslan direkt. Oftast brukar man ju spela med två lag på
i de här två matcherna på Järna Utelen, du fick ju spela med Robin, det var kanske inte så himla, det var ingen supersensation givetvis i det 4-4-2 som spelas här. Jag vill inte att du ska säga några ord om Jansson som kommer från ingenstans och som för ett år sedan stod på ett fabriksgolv. Känner ni fortfarande att man måste säga ord om honom? Nej, men känns fan, som att det, landslaget, den är landslaget. Ja, landslaget, det är fantastiskt. Vi delar rum också. Så att det, fan, får ni dela rum? Ja, okej. Januari-turné. Han är en, inte bara som fotbollsspelare en fantastiskt duktig spelare, utan även som person. Han är fantastisk alltså. Jag tänker som fotbollsspelare. Som fotbollsspelare. Spelare liksom som för att han är ju bra på riktigt. Mm. Nej, men om han inte är bra på riktigt skulle han inte vara här och inte spela till AIK. Så att som fotbollsspelare stark, bra vänsterfot och snabb. Han är väl bra, han är ganska allround, bra på det mesta. Och enligt att spela med? Men eftersom du ändå gör det hela tiden. Så. Ja, men vi har ju Pärtan mellan oss och det är inte klart. Riktigt att vi spelar med varandra hela tiden. Nej, så det är Pärtan får vara länken, men vi har släppt in 16 mål eller något i år och då måste han vara lätt att spela med. Kul att vara här, va? Riktigt kul. Bra väder, bra förutsättningar och bra människor. Härligt. Lycka till nu.